Yo, G, they can't stop me from rapping, can they? Can they hop? I spit it through the wire, man. It's too much stuff on my heart right now, man. Du har haft content, det är en taktiker. Vi har haft Mancini i mina år också. Mancini är också en taktiker. Förstår du? Så det är, du vet, man har hämtat lite från överallt. Vi får se nu vem som har lyssnat på taktiker från överallt. Alltså, det är ju verkligen. Jag funderar på... Alltså, du kommer ju ta in det lite engelska, det är lite orolig för. Men, du vet, den här down the channel, men... Tänker jag ändå, ja. Det här backen till Forberg, den långa passningen. Ja, den här hittar den över, down the channel, du vet. Mr. Ace of the Idols back to Wizard. How do you console my mom or give a light support? Jag heter Dejan Kulusevski och det är en ära att vara här och vara en av tränarna för Allstar-matchen, som den första Allstar-matchen i svensk historia. Det är jag ser fram emot det. Og hvis man topper op med sit hold, du kan tro hele holdet, de sænker. Jo, hent mig et glas, du kan skænke mig. For min dreng, de på plads, og de vinker. Og det er en bånd, man tænker, nogen sælger. Og det er normalt, at det er os, som de føler, det er os, som de vælger. Normalt, at de føler det. Normalt, at min dreng, de er klar. Normalt, vi har vist sig klar. Gør bare, vi tænker os sammen. Normalt, at de føler det. Normalt, at min dreng, de er klar. Normalt, vi har vist sig klar. Gør bare, min ting, man sammen sammen. José Mourinho, nej jag skojar bara, jag heter John Guidetti. Det är också otroligt ära att få vara här och vinna över Dejan i Allstar-matchen. Kanske inte ska se nu. Hur vill du göra då? Vill du köra att försvararna först eller att man bara tar en och en? Jag har en lista här, jag vet inte vilka som spelar vilka positioner. Alltså. Men det står här, kolla, det står här försvarare och sen alla är här. Chilla. Bror, kom igen. Jag är coach Diego 44 The Truth och det här är mina spelare, det här är mina soldater. Viktor Fors. Daniel Sundgren. Karim mamma. Erik K. Mikael Lustig. William Rashid. Isak Hien. Sotte. Bilal Hussein. Yassin Ayari. Zidane Inusa. Jesper Sisse. Mustafa Zidane. Jesper Karlström. Rami Alhaj. Paulos Abraham. Christian Kouakou. Omar Faraj. Joel Asoro. Amin Sa. Yardel Kanga. Victor Gökeres. Och sist men inte minst, Heno Goito. Det är mina spelare. Sist men inte minst, Taha Ayari. Mina lag. Känner du att du kan? Alltså bro, om det är så här, under mina år ändå så kände jag att jag, här kan liksom åldern spela in. Många gånger kommer det gynna dig om det hade varit att vi spelar på hand. Liksom. Nu ska vi coacha. Men där tror jag att mina år på nacken, du vet mig. Sen du har haft content. Det är en taktiker. Alltså. Jag har haft Mancini i mina år också. Mancini är också en taktiker. Förstår du? Så det är, du vet, man har hämtat lite från överallt. Vi får se nu vem som har lyssnat på taktiker. Alltså, det är ju verkligen. Jag funderar på... Alltså, du kommer ju ta in det lite engelska, det är lite orolig för. Men, du vet, den här down the channel, men du vet, tänker jag ändå. Ja. Det här ytterbacken till Forberg, den långa passningen. Ja, den här hittar den över, down the channel, du vet. Men jag känner mer att, du vet, efter 7 år i Spanien... Du vill lira. Ja, du vet. Men då, du vet, folk har ändå kommit hit för att se lite. Vi jobbar. Okay. Du kan tappa bollen, det är inga problem. Mitt lag, spela ut från...
kastar ut från målvakten. Tappar du den? Ingen fara. Vi fortsätter. Men bror, jag fattar inte. Vill du spela eller vill du vinna? Det blir nog svårt att göra båda. Eller du vill göra båda. Du vill inte köra över mig på spelet, men du vill också vinna matchen. Ja, men alltså, det är ju så det brukar bli. Alltså, du vet, det är lite spanska modellen. Du vet, alltså, i Real Madrid och Barcelona, så att du kan, alltså, vinner du ligan, men du vinner inte den snyggt. Du får ändå sparken. Jag vill vara kvar nästa år också. Okay, så jag tänker jag måste vinna snyggt också. Okay. När jag har vunnit snyggt, då är det liksom... Ja, du kommer inte säga så mycket. Då är det liksom bara... Det låter bra. Vad är din tanke då? Min tanke... Jag tänker mycket på vad tränare är. Många grymma tränare. Och jag tror jag förstår mig på den här sporten. Så jag vill visa det. Men jag vill fortfarande inte... Jag vill fortfarande låta mina spelare spela. De är riktigt duktiga allihopa. Jag tror alla de kan spela själva. Sen om någon spelare vill ha lite tips och några mönster. Då jag är glad att ge dem det. Men hur kommer du känna liksom i en sån här situation om till exempel... Du måste säga till kanske en som är 10 år äldre än dig vad han ska göra. Liksom. Hur känner, det är okej. Liksom. Det är en svårighet. Alltså. Det får vi se. Det är lite jobbigt. Liksom. Den är jobbig, men jag får ta hjälp av mina bröder, Micke och Henok, som vet hur det ska gå till. Jag kommer fråga dem mycket och de hjälper oss. Snyggt. Men det viktigaste av allt är att vinna. Sen hur det går, det är inte så viktigt. Men, vinna. Men jag tror jag är favorit faktiskt. No. Alltså det, du vet, jag pratar med sportplan med lilla vägret. Så jag låter mina spelare visa först och sen efter kan jag söra. Men vad var det vi sa liksom? Jag tycker vi kanske... Vågar du köra? Förloraren bjuder på käk eller? 100%. Ska vi köra så här eller? Vart vill du ha den? Alltså, bror, jag tänkte champagne man win och allting eller? Vad säger du? Inga problem bror, jag är med. En sån där skön eller? Du kör. Du tänkte sådär vällingby till grillen eller? Nej. Vi känner nice. Vi kör bror. Vi känner nice. Så missa inte det där, det är allt jag kan säga. Vi kommer på plats, jag hoppas ni är på plats. Och låt bästa laget vinna. Alle, alle. Mannen vi kör. Alle, alle. Finns ingen som stör. Alle, alle. Du kör. Alle, alle. Vi snurrar en foreign nu. Pengar och bitches vi kommer nu. Detta är mesh, detta för cash, vi blir hämtade, ni blir lämnade. Alla mitomaner, det är skrämmande. Garris, de vill börja bli äckladre. Nu de tycker prata med mig, det är spännande. De ville få mig göra saker, men jag vet något, baby. Om någon lägger en chicano på min broder, då jag skaffar mig en Glock, baby. Du gör pengar varje dag, hela dagen, morgon till kväll för en roll, det. Snacka om mig, men det har alltid varit samma, ingenting att bry sig om, baby. Det är bara ATRU, dubbel pek gang. Jag bara kör skit, det finns cash i min bank. I'm a rider, baby, på min lane. Finns ingen som kan try me, baby, jag är insane.